Då ska vi se. Heltalet A är delbart med 3. Och det ska vara ekvivalent med något. Ja, vad har vi då? Heltalet A är delbart med 3. Det är ju det att alla tal som är delbara med 3 har ju en siffersumma som är delbar med 3. Och är siffersumman delbar med 3, ja då är talet delbart med 3. Så här skriver jag att siffersumman siffersumman i talet A är delbart med 3. Sådär.